Vilket tecken passar väl mellan mindre än eller och större än? Inte eller. Okej. Kom ihåg i tallinje som vi hade innan. Så här är 0. Alla som är höger till 0 är positiv. Så ju längre ifrån 0 blir det större. Men det är tvärtom till negativ. Så om det här är negativ, ju längre ifrån 0, då blir det mindre tal. Det är samma sak här också. När du har exponent som är negativ. Så det betyder att 10 upphöjt till negativ 1 jämfört med 10 upphöjt till negativ 2. Negativ 2 är ju mindre än negativ 1. Så det betyder att 10 upphöjt till negativ 2 är mindre än 10 upphöjt till negativ 1. Det vill säga att 10 upphöjt till minus 1 är större än 10 upphöjt till negativ 2. Man kan visa den som en bråktal också. En tiondel är större än en hundradel. Okej. Och det är samma princip naturligtvis som i B. Så det har vi 10 upphöjt till negativ 3 är mindre än 10 upphöjt till 0. Därför 0 är större än negativ 3. Det kan ni göra också så här. Ett tusendel är mindre än 1. 10 upphöjt till 0 är ju 1.